Du? Hur går det i politiken egentligen? Va? Det går inget vidare, eller? Det är väl upp och ner. Har du någon makt? Ja, det har jag väl. Egentligen? Ja, visst. Alltså egentligen menar jag. Blir det som du säger eller måste du säga som det blir? Jag tror på politiken. Och Benny and the Business Boys? Nej, de tror jag kanske inte så mycket på. Jag trodde du var deras manager. Hoppsan! Om du har fått det intrycket så är det ett väldigt felaktigt intryck. Det är nog inte på det sättet alls helt enkelt, kan jag nästan säga ganska hundraprocentigt. Ni sålde ju sjukhuset. Benny köpte det. Kommunen slipper driva sjukhus. Man måste fortfarande betala sjukvården för någon som bor där, eller hur? Ja. De pengarna får ju Benny nu. Ja, i princip. Pratar ni om mig nu? Ja, du är affärsman, va? Jag är affärsman, ja. Du gör inget utan vinst. Säg så här. Bara att jag går upp i sängen på morgonen är en bra affär. När du köper sjukhus gör du det för att tjäna pengar. Säg så här. Jag får pengar, ja, för att driva sjukhuset, ja. Och när jag gör det bra så blir det en liten vinst, ja, till mig, ja. Och aktieägarna? Ja. Det är ju våra skattepengar alltså som blir din vinst. Ja. Är det bra? Ja, det är väl bra. För mig. Ja. Men nu har han ju lagt ner sjukhuset för att han inte fick någon vinst. Han fick för lite pengar av dig alltså. Nej, det var för många sjuka. Det fanns inte mer pengar. Alltså det går ju inte att driva sjukhus om alla ska vara sjuka. Vad fan, det är ju inte fair play. Då funkar ju inte affärsidén. Nej, vem svar den idén? Vilken då? Att sjukhus skulle vara en affärsidé. Ursäkta, men jag skulle bara säga att doktor Mossberg tar emot nu. Jaha, tack. Du, vad är det för fel på dig? Jag är nere. Nere? Jag tycker det verkar väldigt uppåt. Det ser nog bara ut så från ditt perspektiv. Varsågod och följ med här. Vänta lite här nu, syster Peggy. Vad är det? Ni tror att jag är en idiot, va? Om det var doktorn har kommit fram till så ska inte jag säga emot. Det är ingenting som doktorn har kommit fram till. Ja, så är det din egen teori? Det är ingen teori. Är det faktum? Alltså, jag råkar bara ha fått ett sjukhus på halsen. Ja, om du bara väntar tills det blir din tur så tar doktorn hand om dig och det du har fått på halsen. Varsågod och följ med här. Va? Detta är ju otroligt. Titta inte på mig. Jag har ju dig på halsen. Man blir mållös. Jag vet inte vad jag ska säga. Då kanske hålla käften är ett alternativ. Alla är emot mig. Ska man behöva tycka synd om dig nu också? Jag mår inte bra. Jag måste göra någonting drastiskt. Jag tror jag bara röka. Nu? I 40-årsåldern? Ja. Det gör inte folk. Ja, men jag når ju inte fram med min information. Ska du börja skicka röksignaler? Men undrar inte du. Jag är glad så länge sjukhuset är igång. Ja, det ska du inte vara. Det här är genomsjukt. Tror du inte på doktor Mossberg? Säg så här. Jag tror lika mycket på doktor Mossberg som jag tror på jultomten. Tror du doktor Mossberg är din pappa som har klätt ut sig? Ja, ibland förstår jag att du är en lysande kommunalpolitiker. Hallå! Mår du bättre nu? Vad gjorde doktorn?
Han gav mig den här. Och så läste han en Nalle Puh. Med en ballong är man aldrig nere. Nej, men vad fan, det här är ingen sjukhus. Det är en kindergarten, en dagis, en lekes, en barnkoloni, en mjukismardröm på 70-talet. Lugn nu, Benny. Du får bestämma precis vad du vill att det ska vara. Det är du som har pengarna. Jag vill träffa doktor Mossberg. Går det? Eller måste jag ringa polisen? Han är redan hos polisen. Vad gör han där? Cellforskning. Jag vill träffa doktor Mossberg. Vad vill du honom? Säg så här. Jag vill läsa lusen av honom. Ja, så har han skrivit den. Den har inte jag läst. Nej. Du ska få läsa den efter mig.